Jag kan lova en sak. När de gråtande kvinnorna kommer till graven på morgonen och tittar in och hittar att den är tom, då brister de inte ut i Jesus Christ Superstar. Det är inte så att de tänker, den är tom, han måste ha uppstått. Det är ingen naturlig tanke. Det är inte så man tänker. Om man kommer med en blomma till sin gamla faster, man liksom ska lägga den på graven, och så hittar man ett tomt hål i backen, då tittar man på den och bara, ingen måste ha uppstått. Det är inte den naturliga effekten, eller hur? Så tänker man inte riktigt. Man skulle tänkt så här. Var har de flyttat henne? De måste ha lagt henne någon annanstans. Och det är precis det som kvinnorna också tänker. De tänker, var har de lagt honom? Man blir irriterad. Man ringer kyrkogårdsförvaltningen. Det är åt det hållet. Det är det som sker. Man tänker inte att han har uppstått. Det är inte en naturlig reaktion. Och det är inte den reaktionen vi ser hos kvinnorna heller. Att han skulle ha uppstått, det är givetvis en oerhört långsökt tanke. Jag menar, om det var så att han hade uppstått, då, om det var sant, då tänker jag att då skulle människor samlas i tusentals. Om det var så att han hade uppstått, då skulle människor samlas i tusentals, i miljontals, kanske miljarder, och fira det som hade skett. Om det var sant, då skulle folk sitta liksom tusen år senare i en kyrka och lyssna på någon som pratar om att det hade skett. Om det var sant, så skulle man säkert checka massa ägg. Det är inte helt säkert. Paulus skriver så här i Bibeln. Och det här är väldigt viktigt. Så här skriver Paulus. Om Jesus inte uppstått från de döda, då är vi kristna de mest ömkansvärda av människor. Alltså, då är vi kristna. Vi är de mest... Vi är värda all medömkan. Vi är värda allt medlidande. För vi har den mest meningslösa tron. Vi är verkligen riktigt ute och cyklar, alltså. Om det är så att Kristus inte har uppstått. Det är det Paulus skriver. För om Jesus inte har uppstått, hur skulle han kunna erbjuda dig någonting överhuvudtaget? Den som är död kan ju inte ge något, eller hur? Varför skulle det finnas ett liv bortom döden om inte ens Gud själv kan uppstå? Det verkar orimligt. Varför skulle vi kunna hoppas på att allt det onda vi ser skulle kunna krossas, skulle kunna förgöras, om den som ska förgöra det själv är död? Och så kan jag fortsätta, eller hur? Om Kristus uppstått, då är vårt hopp helt meningslöst. Helt meningslöst. Kvinnorna var de första som såg Jesus tomma grav. De var de första som såg Jesus uppstånden. Och från den här tiden, på Jesus tid, så kan vi läsa så här i rabbinsk litteratur. Då står det så här. Låt hellre Bibeln brännas upp än överlämnas till kvinnor. Hörde ni? Det är rabbinsk litteratur på den tiden. Kvinnors vittnesmål ansågs vara så värdelöst att det inte ens räknades i en rättegång. Så om vi förstår det dåtida palestinska synsättet på kvinnan, då är det oerhört anmärkningsvärt att det är just kvinnor som upptäcker graven tom först, att det är just kvinnor som ser Jesus uppstånden först. För om historien var påhittad, om det bara är ett skämt alltihop, om det är ett aprilskämt, då skulle sannolikt berättelsen istället berätta att det var män som hittade Jesus först. Att det var män som hittade graven tom. Den första som såg Jesus skulle i en påhittad berättelse antagligen varit man och inte Maria från Magdala, en kvinna. För trovärdigheten i berättelsen skulle ha sjunkit, eller hur? Och varför hitta på en nästan trovärdig historia? Det känns ganska dumt. Så då är frågan, varför står det då i Bibeln att det var kvinnor som först hittade Jesus? Den trovärdigaste förklaringen till varför det står att det var kvinnor som först såg Jesus är för att det var kvinnor som först såg Jesus. Det var kvinnorna som först bevittnade Jesus uppståndelse, vare sig folk på den tiden tyckte om det eller inte. Och ur detta kan man givetvis dra poänger om Guds syn på jämlikhet, och det bör man göra. Men idag så ska vi dra endast den synpunkten och sanningen att det här var berättelsen om vad som hände med den uppståndne. Det var så här det gick till. De har berättat det som hände. Det var så här det gick till. Och jag tror att det här är en av de viktigaste sakerna att förstå om den kristna tron. Jag måste säga det igen, för barnet var så oerhört sött där. Det här är en av de viktigaste sakerna att förstå om den kristna tron. Att vi tror på sanningen. Vi tror på sanningen. Vi tror att detta är sanningen. Vi sjunger psalmer. Vi träffas här på söndagar
för att det centreras kring en sanning. Vi sjunger och träffas inte för att det är ett egenvärde i sig självt att sjunga och träffas. Det är sanningen som är i centrum. Och det är sanningen som allt centreras kring. Och det är att Jesus Kristus har uppstått. Från de döda. Vi tror att det är sant. Och de första kristna, de inte bara trodde, de visste att det var sant. Och nu ska vi ju förtydliga ordet tro, därför det har ju en väldigt svår betydelse på svenska. Tro kan ju betyda ovetande och ovisshet, men det behöver inte göra. Tro ur ett kristet perspektiv handlar snarare om tillit, så det är bra att komma ihåg. Men jag vill bara säga det att de första kristna, de visste att det var sant. De trodde, de visste att det var sant. Och då är det så att det finns en inre drivkraft i människan att tala sanning. Man kan inte hålla tillbaks det. Det är svårt att ljuga länge. Ibland så bubblar sanningen alltid fram förr eller senare till någon, eller hur? Man säger, ni vet, så här är det, men säg inte till någon annan. Och sen så säger den såklart till någon annan. Och så fortsätter det. Det är svårt att hålla sanningen inne. De första kristna, de visste vad som var sant. Så här skriver Johannes, han är lärjunge. Han har varit med Jesus, han skriver så här i Bibeln. Vad vittnar vi om? Jo, vi berättar och vittnar om honom som vi har tagit på med våra händer. Så står det i Bibeln. Alltså det är ingen påhittad historia om någon som levde i en annan tid. Utan Johannes säger, jag berättar om Jesus Kristus som jag själv, jag har tagit på honom. Det är honom jag berättar om. Jag har tagit på honom med mina egna händer. En annan sak som är intressant, det är en annan lärjunge som säger, det är Petrus. Petrus, han säger att graven var tom. Det är också ganska intressant. Att graven var tom. Och Petrus gör en snygg liten... han förklarar det här på ett snyggt sätt. Att liksom använda det som ett argument. Så han säger så här. Han jämför Jesus tomma grav med en annan grav som var full. Och det är Davids grav. Kung Davids grav. Den var full. Och den finns faktiskt i Jerusalem. Så om det är någon som vill åka dit, nu har man inte gjort någon arkeologisk utgrävning där än, för det får man inte och så vidare. Jag hoppas att de gör det en dag, och då hittar de antagligen att det inte är hans grav, skulle jag gissa. Men på den tiden så kanske man hade rätt grav. Och ni kan jättegärna åka dit och titta på dem. Och Petrus säger då så här. Här är Jesus tomma grav, och här är kung Davids fulla grav. Så att ni kan själva åka och se, om det är så att någon tvivlar på att Jesus har uppstått. Eller om, så här, om någon kommer och säger så här, kung David, han har uppstått. Jo då, han uppstod igår, det var så klockan 3 uppstod han igår. Om någon skulle liksom komma och påstå det. Då skulle alla kunna gå och kontrollera påståendet, eller hur? Det är väldigt lätt, man bara går till graven och tittar. Nej, han ligger kvar. Han ljög, eller hur? David har inte uppstått. Och så fortsätter man med sitt liv. Petrus säger så här, citat. Och jag gillar hur han inleder. Så här säger Petrus. Jag kan lugnt säga till er att vår stamfar David, han är död och begraven. För hans grav finns här idag. Och det intressanta är här också, jag lägger in lite extra saker som jag tycker är väldigt intressant. Det är att precis där han står och predikar nu, kommer jag på nu. Det är precis ovanför Davids grav faktiskt. Han står i övre salen, den här sista salen där Jesus tvättar lärjungarnas fötter. Det är precis ovanför Davids grav. Och där befinner de sig. Så Petrus gör ett väldigt bra argument här för Jesus uppståndelse. Han säger, jag kan lugnt säga till er att David är död. För hans grav finns här. Men Jesus har Gud uppväckt från de döda. Och vi kan alla vittna om det. Varför då? Jo, för att alla där inne visste att graven var tom. Det var inte så att det var bara någon som visste. Alla visste att graven var tom. Om det var någon som tvivlade på att graven var tom, då var det bara att gå till graven. Eller hur? Ringa på, titta in. Tomt. Alla kunde vittna om det. Kung Davids grav är full, Jesus grav är tom. Varför då? Man måste ha någon slags förklaring. Vad är din förklaring till att graven var tom? Och då är, den klassiska förklaringen är ju den att man kan tänka sig att kanske lärjungarna kom och stal kroppen. Eller hur? Kanske kom de och stal kroppen. De tog den och de la den på en annan plats. I något förråd någonstans. Men det är alltså minst 500 personer som är omnämnda i Bibeln, som såg Jesus efter att han uppstod. Och så här skriver Paulus, en av Jesus efterföljare. Han skriver så här. Jesus uppstod på den tredje dagen i enlighet med gamla testamentet.
Han visade sig för Petrus. Han visade sig för de 12 lärjungarna. Och sen visade han sig för 500 kristna vid ett och samma tillfälle. Det var så 500 människor samlade och Jesus visade sig för dem vid samma tillfälle. Och så skriver han så här, och det här är anmärkningsvärt. De flesta av dem lever än idag, men några har avlidit. Alltså, vid Paulus tid, ungefär 30 år efter att Jesus har dött och uppstått, så lever fortfarande några som har sett Jesus uppstå. Så om någon undrade, då kunde man gå till dem och fråga, såg du Jesus uppstå? Då kunde han säga, ja, jag såg Jesus uppstå. Är det verkligen rimligt att tro att dessa som fortfarande levde hade stulit kroppen? Är det rimligt att tro att de här som levde 30 år senare, de hade gått, de hade stulit kroppen, de hade gömt den och sedan har de ljugit om det i 30 år utan att sanningen pös ut en enda gång på 30 år? Ja. Det jag tidigare sa om sanningen som pyser ut, det är fortfarande sant, eller hur? Någon måste ha sagt liksom, jag ska bara berätta, men säg inte till någon annan. Och ni vet själva vad resultatet blir om man använder sin tystnadsplikt på det viset. Det går inte, eller hur? Är man tyst, så är man tyst. Om de hade ljugit, låt säga att de ljög då, i 30 år. Vilken enorm prestation. Det är värt en fantastisk liksom, hyllning. Vilken enorm prestation att göra allt detta och ljuga i 30 år. Och då vill jag fråga, är det verkligen rimligt att tro att över 500 personer, de sätter sig ner, de bestämmer sig för att göra världens största aprilskämt. Världens största skämt. Och ni ser ju resultatet, vi sitter här idag i så fall, om det var så att de skämtade. Vilken oerhörd genomslagskraft. Är det verkligen rimligt att de satte sig ner, de sa till varandra. För det första hade de inga mikrofoner, så de kunde inte ha sagt till varandra, de var tvungna att skrika till varandra. Så jag vet inte hur det gick till det här mötet. Men de satte sig ner till varandra. De sa till varandra, okej, han är död. Vad gör vi? Vi slutar sörja idag. Vad glömmer att vi är ledsna? Det glömmer vi. Vi slutar sörja. Vi bryr oss inte om sabbatsbudet, att vi ska vila på lördagen. Utan vi går upp mitt i natten, jag ställer klockan. Ja just det, det gick ju inte heller. Ja, men på något sätt tog de sig upp. Jag vet hur människor gjorde klockan 4 på natten när man skulle upp. Men okej, vi tar oss upp i alla fall på något sätt. Petrus, du väcker. Vi går upp. Vi stjäl graven, vi mutar vakterna. Och sen säger några kvinnor av oss att de har sett Jesus levande. Och sen säger jag och Petrus att jag har sett honom levande. Och sen säger ni 12 att ni har sett honom levande. Och sen så säger vi alla 500 att vi såg honom levande samtidigt. Så vi ljuger om alltihop och sen så dör vi för den lögnen. Är det rimligt? Alla lärjungarna dog som martyrer för att berätta detta budskap om att Jesus hade uppstått. Alla dog som martyrer. Johannes, han blev förgiftad men han klarade sig. Okej, så han överlevde sort of. Borde inte åtminstone en av dem ha tänkt, nej, det här var ingen bra idé liksom. Jag vill inte ljuga längre, jag har ingen lust längre liksom. Jag vill inte. Bevisligen så tänkte ingen av lärjungarna så. Ingen av de 500. Alltså de biskoparna som fanns på 300-talet, om ni ser målningar av dem, när de sitter i synoder, sådana här möten tillsammans, då har de inga öron. Vissa har avklippta näsor. De blev oerhört förföljda, oerhört torterade för det här budskapet. Som bara var en lögn. Alla dog för budskapet. Jag tror att budskapet helt enkelt är sant. Det är ett fantastiskt budskap dessutom. Och vi i den här kyrkan, vi älskar att berätta om det här budskapet. Vi gillar att diskutera om det. Och därför så vill jag bjuda in er på en grundkurs i kristen tro. Den börjar den 4 september. Ni får jättegärna komma. Om du känner någon som undrar om det här är sant. Jag tror att det här är ett livsviktigt budskap. Om du känner någon som undrar över om detta verkligen är sant. Eller någon som tänker att det definitivt inte är sant. Då bör man komma på den här grundkursen. Den börjar den 4 september. Om det är så att du också tror att det är sant, kom du med. Här får vi diskutera, stöta och blöta och gärna kritisera. För om det inte är sant, då är det inte värt att tro på. Den grekiska tron, eller den kristna tron, den kallas för ett grekiskt ord. Evangelium, och det betyder glatt budskap. Det här är ett glatt budskap. Kom och gräv och sök mer. Kristus är uppstånden.